händelse som stan. Ett bankrån. Musiker. Jag tycker väldigt illa om musik. Vi måste vidare, Mange. Vi måste tänka större. Och de kommer att slå till igen. Om ni ska göra det här så ska ni veta att vissa saker är olagliga. De ska straffas! De ska straffas hårt! Vi kommer att rensa stan från musikerdägget! Ett konsertprogram. Med olika satser, 4 olika. Det kommer bli ett fantastiskt verk. Hon heter Sanna Persson. Hon har suttit inne för skadegörelse. Jo, hon plågar oss alla med sina idéer. Gud, en skam för en institution. Vad sa du hände Levander? Musik, Hagman. Levander blev ett rytminstrument. Ja. Sluta spela! Warnerbring! Warnerbring! Vi ska ge den här staden en konsert den aldrig glömmer. Det här stycket kommer att förändra världen. Det är du inte den första som har sagt.